Ja, hej och välkomna till Teknikveckan. Förra videon som vi precis släppte så konstaterade vi ju att vi inte fick ihop Google Home med de nya trådfria gardinerna och inte heller HomeKit. Men nu funkar Google Home och det var väl vi som gjorde fel. Så Google, sänk gardinerna helt. Det här är smart. Det här är precis vad vi ska använda rösten till. Vi behöver inte joxa med telefonen. Vi behöver inte joxa med kontrollen som säkert ligger under soffan. Slutligen så vill jag tipsa om vår stora video. Där vi unboxar dem, installerar dem och faktiskt ger dem också en recension. Det var lite problem att få ihop de här. Och då sa vi som sagt att de inte hade stöd för Google Home. Men det hade de. Apple HomeKit däremot. Det lyser fortfarande med sin frånvaro. Ha det bra, så hörs vi, syns vi och glöm inte att prenumerera. Hej!